Och i ännu ett budgetutspel så presenterar nu finansminister Magdalena Andersson en satsning mot skulder och hemlöshet. Kronofogdemyndigheten ska få ytterligare 20 miljoner per år för att möta de allt fler som ansöker om skuldsanering. Dessutom ska kommunerna få 25 miljoner årligen extra till sitt arbete mot hemlöshet. Därför att människor hamnar i hemlöshet, det är ju ett misslyckande för vårt välfärdssamhälle. Och här är det naturligtvis så att alla i Sverige ska ha någonstans att bo, någonting att kalla sitt hem. 25 miljoner kronor, hur långt kan det räcka och hur ska de användas? Ja, det är kommunernas ansvar att se till att invånarna har någonstans att bo. Och det här är ett stöd för kommunerna att de ska kunna hjälpa sina invånare.